Sådär, då ska jag bestämma sträckan A till D, alltså den här sträckan här. Om jag vet att hela omkretsen på figuren är 120 cm. Det jag gör här är att jag ritar en hjälplinje här. Vi ska se om vi får till den. Den här linjen där. Och den är vinkelrät. Och eftersom att jag känner till den här vinkeln, den har jag räknat ut som tidigare. Den är 44 grader och jag känner till den här sträckan som är 29 cm så kan jag räkna ut den här med hjälp av cosinus. Och vet jag den här sträckan så vet jag att den sträckan och den sträckan är lika långa och då kan jag räkna ut omkretsen. Så jag tar och nämner den där som x och så sen så säger jag följande. Jag säger det att cosinus 44 grader är detsamma som x delat med 29. Multiplicera med 29 på båda sidor så får jag att x blir ensam på höger sidan. Och det här är 29 multiplicerat med cosinus 44 grader. Och då får jag att x är ungefär lika med, och så tar jag fram räknedosan. Slår 29 cosinus 44, sådär. Och Då får jag den till 20,86 så jag kan ju skriva den så. Jag skriver den 20,86. Så har jag, Eftersom jag har två värdesiffror där och två värdesiffror där så gör jag att den här avrundningen på XR inte kommer att påverka den här avrundningen på A till D eftersom jag har med två värdesiffror för mycket. Okej. Okay. Så nu får jag följande då. Jag får att 120 är hela omkretsen. Och den är då lika med den här sträckan 20. Plus den här sträckan som är lika lång som den sträckan. Så jag kan skriva plus två stycken A till D. För du har fått med den och jag har även fått med den. Sen den där sträckan den var ju X. Så då skriver jag plus 20,86 och sen plussar jag på med 29. Då har jag gått runt hela figuren. Så om jag då tar och subtraherar 20, subtraherar 20,86 och subtraherar 29 på båda sidor. Då får du bara kvar två stycken AD här. Så jag får två stycken AD är lika med 120 minus 20. Minus 20,86 Minus 29 Och så tar jag fram räknedosan och slår det här. Två stycken AD är lika med 120 Minus 20 Minus 20,86 Minus 29 Sådär så får jag det till 50,14 dividerar båda sidorna med 2 så får jag att AD är lika med 50,14 delat med 2. Så då delar vi det här med 2 och då får jag resultatet 25,07. Så AD är lika med 25,07. Så där har jag svaret. Och nu har du lite grann för många värdesiffror. Så här får du då avrunda det här naturligtvis. Och det gör att AD blir ungefär då 25 Så svar. Sträckan AD är lika med 25 centimeter. Sådär.